Klockan är 16.00 och det har blivit dags att fatta beslut i färdigbehandlade ärenden. Och för att kunna rösta så ska ni ha kortet nedstoppat i framför er. Och där ska lysdioden lysa grönt. Lyser inget eller om det lyser rött så kan ni behöva ta fram ett nytt kort. Och det behöver då göras innan omröstningen ska börja. Kom ihåg att kortet ska sitta kvar under hela voteringen. Och ett tips, glöm inte kortet när voteringen är över. Och jag har redan sett att ni sitter utspridda nu i kammaren så jag tar inte den versen nu. Utan vi övergår då till beslut och inleder då med justitieutskottets betänkande nummer 25, processrättsliga frågor. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 4, tillståndsplikten för kommuner och regioner. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 5 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Fredrik Lund Sammeli, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 25.4. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifallit reservation 5. Övergår till punkt 7, utvärdering av kamerabevakningslagen. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 7 av Johan Hedin, Centerpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 7. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Martina Johansson, Centerpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Röstar nej för bifall till reservation 7 av Johan Hedin. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 7. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 50 ja-röster, 5 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Övergår till punkt 10. Avlyssning och övervakning av gängmedlemmar. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 11 av Andreas Karlsson med flera, Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 11. Finner kan man bifalla utskottet, men Camilla Brodin, Kristdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 10. Röstar nej för bifall till reservation 11 av Andreas Karlsson med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 11. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 31 ja-röster, 24 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag till beslut. Vi övergår till punkt 15. Interimistiska beslut om hemlig rumsavlyssning. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 16 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 16. Finner kammaren bifallit utskottet. Men Rasmus Ling, Miljöpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 15. Röstar nej för bifall till reservation 16 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 16. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifallet reservation 16. Punkt 16. Utökad användning av preventiva tvångsmedel. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 17 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 17. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Martina Johansson, Centerpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 16. Röstar nej för bifall till reservation 17 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 17. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifall till reservation 17. Övergår till punkt 17. Att knyta tillstånd till hemliga tvångsmedel till en person. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 18 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 18. Finner kammaren bifallet utskottet. Men Fredrik Lund Sammeli, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 17.
Rösta nej för bifall till reservation 18 om Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 18. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifall till reservation 18. Punkt 18. Platskrav i hemlig dataavläsning. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 19 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 19. Här kan man bifalla till utskottet. Men Jessica Wetterling, Vänsterpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 18? Rösta nej för bifall till reservation 19 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 19. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifallit reservation 19. Övergår till punkt 28. Beslag och förverkande av brottsvinster. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 30 av Andreas Karlsson med flera, Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 13. Där finner kammaren bifallit utskottet. Men Saila Quicklund, Moderaterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 28? Rösta nej för bifall till reservation 30 av Andreas Karlsson med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 30. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning utfallet med 29 ja-röster, 16 nej-röster, 10 ledamöter avstår. Kammaren således bifall till utskottets förslag till beslut. Punkt 29. Beslag av meddelanden mellan närstående. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 32 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 32. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Fredrik Lund Sammeli, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 29? Rösta nej för bifall till reservation 32 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet. Nej för reservation 32. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifall till reservation 32. Vi övergår till punkt 33. Anonyma vittnen. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 36 av Fredrik Lund Sammeli med flera, Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 36. Jag finner att kammaren bifallit utskottet. Men Martina Johansson, Centerpartiet, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 33? Rösta nej för bifall till reservation 36 av Fredrik Lund Sammeli med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 36. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 27 ja-röster, 28 nej-röster. Kammaren således bifallit reservation 36. Punkt 43. Svensk anslutning till Europeiska åklagarmyndigheten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 41 av Andreas Karlsson med flera, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 41. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, med Saila Quicklund, Moderaterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 43? Rösta nej för bifall till reservation 41 av Andreas Karlsson med flera. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 41. Omröstning avslutad. Svaret är ja. Omröstning har utfallit med 38 ja-röster, 17 nej-röster. Kammaren således bifall till utskottets förslag till beslut. Under övriga punkter endast yrkas bifall till utskottets förslag till beslut.